I den här boken Lyssna på mig så handlar det om Minna. Och Minna, hon går i skolan, tycker hon inte är så jättekul. Så bor hon hemma med mamma och lillebror, Valle. Och det som har hänt nyligen är att mamma, hon har skaffat en ny pojkvän, Tobias. Och han har börjat hänga hemma hos dem på kvällarna. Och det tycker inte Minna om. För nu har mamma bara ögon för Tobias. Hon tänker inte på vad som har hänt i Minnas liv. Hon skäller på Valle och hon har blivit en helt annan. Och Minna vill ha tillbaka sin mamma, eller i alla fall lite av mammas uppmärksamhet. På skolan så går allt som vanligt, men en eftermiddag så råkar Minna och hennes kompis Jossan komma över musiklokalen där. Och dörren är öppen, så de har lite tråkigt, de går in. Och Jossan sätter sig och klimprar lite på piano som står där. Minna får lite feeling, hittar en mikrofon och börjar rappa, för hon gillar hiphop. Det låter faktiskt ganska okej, tycker de. Och helt plötsligt så står musikläraren Anton där i dörren och vill att de ska bilda en musikgrupp. Och att de ska vara med i den nästa tävling som ska äga rum alldeles snart. De säger, ja, varför inte? Och sen kommer Anton på att kanske tjejen Elin också ska vara med. Så de ska vara tre. Men hur är det nu? Det där med att vara tre, det kan vara lite svårt ibland. Och så är det också i det här fallet. För de blir ganska snabbt osams i den här gruppen. Som tur är så har ju Minna musiken och det är den som hon söker stöd i. Hon skriver texter om det hon tycker är jobbigt. Och till slut så står hon faktiskt också upp för sig själv när det väl blir dags för tävling. Den här boken handlar om hur musik kan betyda väldigt mycket. Hur den kan vara både räddningen men också vägen ut när man tycker allt är jättejobbigt. Frågan är hur det ska gå för Minna, Jossan och Elin.